Av vilken anledning fick du elchocksbehandling? Jo, det var så att jag hade sökt mig till psykakuten för att amningen på min bebis hade slutat fungera. Jag tänkte att amning var ju psykiskt. Men när jag kom dit så tyckte de att jag säkert hade amningspsykos. Så jag blev inskriven för det. Okej. Var det här något frivilligt eller var det under tvång? Det var absolut inte frivilligt för att jag fick inte ha med mig bebisen och de sa att jag får inte se min bebis förrän om ett halvt år om jag inte tar elchocker. Okej. Dessutom blev jag tvångsintagen. Okej, jag förstår. Fick du någon hjälp eller behandling innan de här elchocksbehandlingarna då? Nej, absolut ingen. Ingenting? Okej. Minns du hur många elchocker du fick? Ungefär 12. Mm. Under hur lång tid då? En månad. En månad, okej. All right. Informerade läkarna dig om det fanns risker med de här elchockerna? Nej, jag har något minne. Kanske att man kanske kunde glömma det som hände den dagen eller dagarna innan eller dagarna runt omkring möjligtvis, men inget annat. Okej, så de sa ingenting om några långvariga permanenta problem av det? Nej. Nej, okej. Så hur var det då? Fick du några problem eller skador efter de här behandlingarna? Ja, tyvärr ganska mycket. En är mina svårigheter. Mm. Både svårt med inlärning och svårt att komma ihåg grannar, hur grannar ser ut så. Eller barns klasskamrater eller deras föräldrar. Eller, ja, jag kan helt enkelt inte känna igen folk längre. Jag kan inte lära mig nya saker och jag har svårt att hitta hem ibland, till exempel. Hur länge sedan var du fick de här behandlingarna? Det är 17 år sedan. Och du har fortfarande samma problem i samma grad, eller? Ja, de problemen är kvar. Dessutom så har jag koncentrationssvårigheter. Jag kan koncentrera mig mellan 10 och 20 minuter. Och det har jag mätt på något speciellt ställe, för jag var väldigt intresserad av om det gick att göra något åt så. Men alltså, sådana problem kan det inte bli av elchocker. Men vanliga människor kan koncentrera sig i 40 minuter. Men jag kan ha 10-20 bara. Sen om jag försöker gå en föreläsning till exempel, så somnar jag efter 10 minuter. Och ibland försöker jag gå på föreläsningar, för att innan elchockerna så hade jag magister i matematik och en doktorandplats i kombinatorik. Och nu kommer jag inte ihåg någonting av det, så jag har förlorat utbildningen. Och då försöker jag då och då, ja, kanske någon gång varannat år, gå någon kurs. Men jag somnar bara och det går inte över. Nej. Och det här var inga problem som du hade innan du fick de här behandlingarna? Nej. Nej, okej. Okay. Så då tänker jag, har du anmält de här problemen eller har du fått någon hjälp eller ersättning för det? Nej. Jag har anmält till, jag tror att det hette PSR då. Men det var för 9 år sedan. Men jag fick ingen hjälp då, eftersom inte de här svårigheterna kan finnas, så berodde de ju på andra saker. Som kanske att jag var ensamstående förälder eller så, att det var därför det var svårt då. Ja. Mm. Okej. Okay. Ja, men då får vi tacka för det.